Röda grodans gäng är här igen, och här räknas alla som en vän. Finns mycket nytt att lära sig. Grodans gäng, vi väntar på dig. När det händer någonting som gör dig glad, eller är du ledsen någon dag, vi finns alltid på plats, det är vår grej. Grodans gäng, vi finns här för dig. Allihop är här förstås, Grodans gäng, och du är en av oss. Grodan och kärleken. Jag vet inte om jag är ledsen eller glad. Vad är det med mig idag? Varför mår jag så konstigt? Hej Grodan, du ser inte så pigg ut. Vad är det? Jag vet inte. Jag känner mig alldeles konstig. Som om jag både vill skratta och gråta på samma gång. Kära någon. Och det är något som säger dunk dunk inuti mig. Precis här. Det låter allvarligt. Du kanske bara är förkyld. Vill du ha ett äpple? Jag är inte hungrig. Du, inte hungrig. Det här är helt klart allvarligt. Du kanske borde gå hem och lägga dig. Då kryar du säkert på dig. Jag går till haren. Han vet nog vad som är fel med mig. Och ibland så är jag varm, men sen direkt så är jag kall. Jag förstår. Och det är någonting som dunkar hårt här inuti mig. Känn själv. Det där är ditt hjärta. Mitt hjärta dunkar också. Känn. Ditt gör dunk dunk, dunk dunk. Mitt gör dunk dunk, dunk dunk, dunk dunk. Aha. Vad står det att det är för fel på mig? Lyssna på det här. Skrattar och gråter samtidigt. Ibland varm, ibland kall. Och hjärtat slår fortare än vanligt. Det stämmer. Det är så jag känner. Men vad betyder det? Grotan? Ja. Du är kär. Är jag kär? Wow! Jag är kär! Tack, Karen! Yay! Jag är kär! Oj! Jaha, du verkar må bättre. Ja då! Jag mår bra! Jag är kär! Det var ju skönt att höra. Vem är du kär i? Jag vet inte. Det har jag inte funderat på. Ah, jag vet. Jag är kär i den fina, vackra ankan. En groda kan inte vara kär i en anka. Varför inte? För att du är grön och hon är vit. Det saknas någonting. Jag vet! Grönt! Massor och massor av grönt. För det är min favoritfärg. Perfekt! Jag hoppas ankan också gillar min teckning. Men vad ska jag säga till henne? Är det någon där? Vem är det som har gett mig den här fina teckningen? Aj! Oh. Hallå? Vacker blombukett. Vem är det som ger mig alla de här fina presenterna? Nåja, bäst att jag tar in dem.
är svårare än jag trodde det skulle vara. Hur ska jag säga till Ankan att jag är kär i henne? Jag måste göra någonting väldigt speciellt. Jag måste göra någonting som ingen annan klarar av. Ah! Jag vet! Jag kan hoppa högre än någon annan jag vet. Jag ska hoppa så högt att jag slår världsrekordet i höjdhopp. Då kommer Ankan helt klart att märka mig. Wahi! Där! Kära någon! Vad är det med grodan? Han övar sig på höjdhoppning. Det är farligt att hoppa så där högt. Han kan göra sig illa. Världens bästa höjdhoppare kommer ner! Grodan! Är du oskad? Gick det bra med dig? Jag tror det. För du måste verkligen vara försiktigare. Jag tycker väldigt mycket om dig. Och jag vill inte att det ska hända dig någonting. Jag tycker om dig jättemycket också. En groda och en anka. Grön och vit. Bästa vänner. Ända sedan den dagen älskade de varandra djupt. Allihop är här förstås, grodans gäng, och du är en av oss. Glada grodans gäng är här igen, och här räknas alla som en vän. Finns mycket nytt att lära sig, grodans gäng, vi väntar på dig. Det händer någonting som gör dig glad, eller är du ledsen någon dag? Vi finns alltid på plats, det är vår grej. Grodans gäng, vi finns här för dig. Allihop är här förstås, grodans gäng, och du är en av oss. Grodan har tråkigt. Jag kan inte komma på någonting att göra. Jag behöver nog någon att leka med. Hej grisen, vill du leka med mig? Det vill jag, men jag är rätt upptagen. Vill du hjälpa till? Okej, visst. Grodan, om du tänker hålla på så där, så gör jag det hellre på egen hand. Jag ska baka en äppelpaj. Följ med, det kanske går bättre att hjälpa mig med den. Nej, tack. Jag gillar att äta paj, men jag är inte särskilt intresserad av att baka dem. I alla fall inte idag. Det var tråkigt att höra, grodan, men jag måste gå nu. Jag har en paj att baka. Hej grodan! Hallå, grodan! Åh, hej Ankan! Jag målar om huset, men jag har så svårt att bestämma vilken färg jag gillar bäst. Kan du hjälpa mig att välja färg? Nej tack. Varför inte? Jag trodde du gillade att måla, eller hur? Det gör jag, för det mesta. Men inte idag. Idag känner jag mig bara inte som mig. Nu ser du inte ut som dig heller. Jag försökte bara muntra upp dig. Nu måste jag fortsätta jobba. Jag kanske ska använda olika färger på alla väggar. Grodan! Hur är det? Hur det är? Det är dåligt. Jag mår så dåligt att jag borde gå hem och lägga mig igen. Jag kan inte komma på någonting annat att göra. Inget att göra? Det finns ju alltid någonting att göra. Kan du inte låna ett av mina verktyg och bygga någonting? Jag vill inte ha något verktyg. Jag vill inte plocka äpplen. Och jag vill inte måla Ankans hus i olika färger. Jag vill inte göra någonting. Jag har tråkigt.
Just det! Jag har tråkigt. Det är det jag känner. Men varför? Alla har tråkigt lite då och då. Det händer oss alla. Händer det dig också? Ibland. Hur länge fortsätter det? Det fortsätter inte för alltid. Det känns i alla fall så. När jag har tråkigt så tvingar jag mig själv att göra någonting. Du kanske kan hjälpa till lite. Det vore mycket roligare om jag hade lite sällskap. Ja, jag har ju inte precis något annat för mig. Kom nu, grodan. En svamp. Råttan, jag har hittat en svamp. Jag har hittat massor av svampar. Du är en riktig svampplockare, du. Ja, det är jag. Ha! Oh, jag har inte tråkigt längre. Säger du? Jag tror att den där känslan är borta nu. Nu känner jag mig... Känner jag mig som mig? Är det inte klart snart? Fortsätt bara röra. Det börjar bli tråkigt att röra så mycket. Där är det ju. Vi har letat efter dig. Efter mig? Vi gick hem till dig men du var inte där. Jag tog med en present. Den kanske får dig må bättre. Det är en äppelpaj. Wow! Äppelpaj! Min favorit! Tack så mycket! Vi var lite oroliga för dig. Du verkar inte som vanligt idag. Jag kände mig faktiskt inte som vanligt heller. Jag ville inte göra någonting alls. Det visade sig att jag hade tråkigt. Jag tror att soppan är färdig nu. Grodan hjälpte mig att plocka svamparna. Och jag hjälpte till att röra i soppan också. Mm, luktar jättegott. Skulle ni vilja äta middag med oss? Det finns gott om mat till allihop. Ja! Ja! Och vi kan äta äppelpaj till efterrätt. Med sina vänners hjälp lärde sig grodan någonting viktigt den här dagen. Känslor kan vara konstiga. Känslor kan vara förvirrande. Och känslor kan förändras. Allihop är här förstås, grodans gäng, och du är en av oss. Grodans gäng är här igen, och här räknas alla som en vän. Finns mycket nytt att lära sig. Grodans gäng, vi väntar på dig. När det händer någonting som gör dig glad, eller är du ledsen någon dag, vi finns alltid på plats, det är vår grej. Grodans gäng, vi finns här för dig. Allihop är här förstås, grodans gäng, och du är en av oss. Grodan är rädd. Vem där? Det är någonting under sängen. Du! Hjälp! Anka, släpp in mig! Släpp in!
du kommer att hälsa på. Men det är rätt så sent och jag skulle just gå och lägga mig. Snälla Ankan, jag är rädd. Det är ett spöke under min säng. Spöke? Dumheter. Spöken är ingenting som finns. Jo, det gör det. Skogen har också spöken. Du kan väl stanna hos mig i natt? Jag är inte rädd. Vad var det? Ankan, tänk om det spökar i ditt hus också. Vi måste härifrån. Ett monster. Det är ett monster i mitt hus. Ankan, vänta på mig. Det är spöken och monster överallt. Vem är det? Snälla grisen! Öppna dörren! Vad är det som är så viktigt så ni måste väcka mig mitt i natten? Det var jättehemskt! Det var superläskigt! Vad är det ni pratar om för något? Det spökar i mitt hus! I mitt med! Och skogen är full av spöken! Och monster! Spöken i huset! Hemska monster. Såna saker finns inte. Det vet ni. Titta själv då. Tja. Snälla grisen, kan vi få sova här? Vi är jätterädda. Ja, jag tror att jag har plats för alla tre här i min säng. Och jag är aldrig rädd. Jag tror inte på såna där dumheter. Jag är inte rädd. Jag är inte rädd. Jag är inte rädd. Konstigt. Grodan kanske är och leker med Ankan. Ankan! Ankan, var är du? Grodan! Ankan! Ligger ni fortfarande i sängen? Klockan är ju 10 på morgonen. Kära någon, jag ska ordna lite frukost. Se så, upp och hoppa nu. Åh, haren, vi var jätterädda. Skogen är full med spöken. Och läskiga monster. Spöken och monster. Men det var ett spöke under min säng. Och ett monster i mitt hus. Såg ni verkligen något spöke? Eller monster? Ja, inte direkt ju. Men jag hörde det. Och jag såg någonting. Och vi var jätterädda. Ni vet, alla blir ju rädda någon gång ibland. Va? Alla? Till och med du. Till och med jag. När var senaste gången som du var rädd, haren? Tja, jag blev ju väldigt rädd nu i morse. Eftersom jag inte kunde hitta er. Jag trodde ni hade försvunnit. Och det skrämde mig. Var inte rädd, haren. Vi är ju här.
Någon som är hungrig? Det hade varit en lång, lång natt. Men grodan och ankan och grisen var inte rädda längre. De kände sig varma och trygga tillsammans. Och frukost hade aldrig varit så gott. Gäng är här igen och här räknas alla som en vän. Finns mycket nytt att lära sig. Grodans gäng, vi väntar på dig. När det händer någonting som gör dig glad eller är du ledsen någon dag. Vi finns alltid på plats, det är vår grej. Grodans gäng, vi finns här för dig. Allihop är här förstås, grodans gäng, och du är en av oss. Grodan är arg. Du rörde dig. Jag nös. Du rörde dig. Förlåt. Är du nästan klar snart? Nästan. Jag vill få till det. Jag vill att det ska bli precis rätt. Det sa du förra gången. Och gången innan det. Och gången innan det. Den här gången kommer det att bli annorlunda. Den här gången kommer det att bli perfekt. Det är jobbigt att inte få röra sig. Nästan färdig. Nästan, nästan. Stå still, precis där. Så. Jag vill titta, får jag titta? Åh, nej. Vad är det? Den här är inte något bra heller. Nej, vänta. Mår du bra? Nej, jag mår inte bra. Vad är det för fel? Jag vet inte. Jag känner mig... Ankan, vad håller du på med? Jag försöker muntra upp dig. Åh, det fungerar inte. Det enda som skulle muntra upp mig vore om jag målade en perfekt bild. Varför måste den vara perfekt? Varför gillar du inte den här? Den är inte perfekt! Jag gillar den. Hallå på er. Visst är det väl en vacker dag? Hej grisen. Gillar du den? Vad är det? Där ser du. Det är bara en fånig målning. Varför är du så upprörd om det bara är en fånig målning? Grodan målade den. Det är en målning av mig. Åh. Vill du ha ett äpple? Du kanske bara är hungrig. Kanske inte. Ja? Är det mig du är arg på? Förlåt att jag inte tyckte om målningen. Nej, grisen. Jag är inte arg på dig. Men varför är du arg på mig då? Vad har jag gjort? Det är inte du heller, Ankan. Åh, men vem är du arg på då? Jag vet inte! Hejsan, grodan!
Har du en dålig dag? Jag är arg. På vem? Jag vet inte. Jag tror att jag är arg på mig. Jag är arg på mig själv. Grodan! Jag ville bara att målningen skulle bli perfekt. Vad är det för mening att måla något om det inte blir perfekt? Jag tycker om den. Varför då? Ja, okej, det är sant. Den är inte perfekt. Det var ju precis det som jag sa. Men vem bryr sig om den är perfekt? Jag gillar den. Jag tycker nog om den för att du har målat den. Ankan har faktiskt rätt. Minns du när jag gjorde en tårta och inte hade tillräckligt med socker i? Den var inte god. Nej, det var den inte. Men det betyder inte att jag inte kan baka tårtor. Vi strödde bara lite socker uppe på och sen... Och sen åt jag 2 stora bitar av den tårtan. Den är väl kanske inte så dålig. Jag tycker om hur du har målat Ankans näbb. Ja, det gör nog jag också. Och jag älskar vilka söta fötter jag har. Ja, de är söta. Och du har verkligen fångat hur glad Ankan är. Ja, jag tycker om det också. Jag tycker om allting. Men den är inte perfekt. Det är inte Ankan heller. Hallå? Nu fick jag en bra idé. Kom igen! Vänta på oss! Just det. Så där, rör er inte. Perfekt, grisen! Stå så där! Grodan kände sig inte arg längre. Får vi röra oss snart? Jag är hungrig. Det enda som var perfekt med grodans nya målning var hur kul han hade när han målade. Bara lite till nu! Grodans gäng är här igen och här räknas alla som en vän. Finns mycket nytt att lära sig. Grodans gäng, vi väntar på dig. När det händer någonting som gör dig glad eller är du ledsen någon dag. Vi finns alltid på plats, det är vår grej. Grodans gäng, vi finns här för dig. Allihop är här förstås, grodans gäng, och du är en av oss. Grodan är otålig. Fångad! Nästan. Kom, fina fisken. Kom igen nu, fina fisken. Grodan? Ja, råttan. Hoppa inte omkring så mycket. Du skrämmer bort fisken. Förlåt. Håll bara metspöt stilla. Råttan? Ja? Är du säker på att det här är en bra plats för att fiska? Jag har fångat många fiskar här. Vänta du bara. Här.
här är det bättre. Nu kommer jag garanterat fånga en vilken sekund som helst. Grodan? Ankan, hejsan! Hej, grodan! Hej, råttan! Vad är ni för något? Vi är fiskar. Har ni fångat en massa fisk? Vi har inte ens fångat en enda. Det tar tid att fiska. Skulle du vilja vara med oss och fiska? Nej, tack. Jag ska hem till grisen och hjälpa henne baka kakor. Hon bakar dem och jag äter dem. Vi ses! Lycka till med fisken! Var är du, fisken? Jag trodde du ville fiska. Men jag vill fiska. Men du har ju krumbuktat det hela tiden. Man måste sitta stilla, grodan. Jag kan fiska ensam. Om du hellre vill göra någonting annat. Det är inte det. Vad är det för fel då? Jag vet inte. Jag trodde att vi skulle ha fångat någonting nu. Jag önskar att fiskarna kunde skynda sig så jag kan fånga en av dem. Värst vad du var otålig då. Vi bara väntar och väntar och väntar ju. Det är inget kul. Det roliga är att stå i vattnet i det varma solskenet. Bina surrar och fåglarna kvittrar. Vinden susar genom träden. Jag har napp! Håll hårt nu! Just det. Använd båda händerna. Måste vara en paddare. Jag fick en! Nu fiskar vi lite mera. Det låter bra det. Nu var grodan inte så otålig längre. När han stod där vid floden med råttan insåg grodan att en dag tillsammans med en god vän var bättre än att fånga en stor fisk eller en stor stövel. Grodans gäng är här igen och här räknas alla som en vän. Finns mycket nytt att lära sig. Grodans gäng, vi väntar på dig.
det händer någonting som gör dig glad. Eller är du ledsen någon dag? Vi finns alltid på plats, det är vår grej. Grodans gäng, vi finns här för dig. Allihop är här förstås. Grodans gäng, och du är en av oss. Grodan är ledsen. Ankan. Jag tog med en present till dig. Till mig? Vad är det som är på tok? Jag vet inte. Jag vaknade och kände mig ledsen. Ledsen? Det känns som jag vill gråta och jag vet inte varför. Vi kan väl gå och bada? Jag mår alltid bättre efter en lång simtur. Kom igen, Grodan, det blir kul. Jag lovar. Men det kunde du igår och i förrgår och dagen före det. Jag vet, men jag kan bara inte le idag. Varför? Det vet jag inte. Jag känner mig inte glad idag. Jag tror att jag helst vill vara ensam ett tag. Okej då. Men om det ändrar dig... Tack, Ankan. Hallå där! Vill du med och segla min båt? Nej, tack. Men det är en sån vacker dag. Är det? Men du har inte blivit sjuk, va? Nej då, inte sjuk. Jag är bara ledsen. Jag kan säkert få dig att skratta. Upp och hoppa nu. Nu ska du få dig ett gott skratt. Bravo, Rottan! Bravo! Tackar, ödmjukast. Jag försökte bara få Grodan att skratta. Jag tror inte det fungerar. Vad är det, Grodan? Är du arg för någonting? Nej, jag är inte arg. Jag är bara ledsen. Men om vi dansar tillsammans kanske vi kan få dig att skratta. Aha. Varför dansar ni? Grodan är ledsen. Vi försöker få honom att skratta. Du var... Du skrattar inte. Du ler ju inte ens. Jag känner nog inte för att skratta eller le. Jag är bara ledsen. Ja, du Grodan, jag vet inte vad mer vi kan göra. Ah. Vad gör ni? Shh.
Varför gråter ni allihop? För att du spelar så vackert. Jag har aldrig skrattat så här högt och mycket i hela mitt liv. Vad skönt att du kan skratta och le igen. Men varför var du så ledsen egentligen? Jag vet inte. Jag bara var det. Vem vill ut och segla i min båt? Ja! Grodan visste att det inte var något fel med att känna sig ledsen. Men han visste också att det inte var något fel med att känna sig glad. Allihop är här förstås, Grodans gäng, och du är en av oss. Grodans gäng är här igen, och här räknas alla som en vän. Finns mycket nytt att lära sig, Grodans gäng, vi väntar på dig. När det händer någonting som gör dig glad, eller är du ledsen någon dag, vi finns alltid på plats, det är vår grej. Grodans gäng, vi finns här för dig. Allihop är här förstås, Grodans gäng, och du är en av oss. Grodan är tyst. Vadå? Varför pratar du inte? Åh, jag förstår. Det är en lek du har hittat på. Jag tycker om lekar. Okej, jag ska också låtsas att jag inte kan prata. Det här är kul. Jag menar... Jag tycker nog inte om den här leken så mycket. Grodan, sluta låtsas att du inte kan prata. Det är inte roligt längre. Hallå där! Grisen, du måste göra någonting. Åh, vadå? Grodan låtsas att han inte kan prata. Jag tror nog faktiskt inte att han låtsas. Så det är ingen lek. Är det verkligen så att du inte kan prata?
Kära någon. Vad är det? Vad är det för fel? Jag vet inte. Oroa dig inte, grodan. Vi går till haren. Han kan nog komma på något. Du kommer att kunna prata igen på nolltid. Okej. Bra. Öppna munnen och säg ah. Det är ingen fara. Just det. Gör bara som haren säger. Oh. Är det allvarligt? Är han sjuk? Kommer han någonsin prata igen? Intressant. Jag förstår. Mycket intressant, minsann. Nu vet jag vad det är. Grodan, jag är rädd att du har tappat rösten. Tappat rösten? Var tappade han den? Vi kanske kan hitta den. Nej, så är det inte. Rösten kommer att komma tillbaka. Han måste bara ta det lugnt. Försök inte att prata under resten av dagen. Jag tror att imorgon så kommer hans röst att vara precis som vanligt igen. Som ny. Tja, då knallar vi hem till mig då. Vi kan hålla honom sällskap och göra tysta saker tillsammans och dricka te med honung. Och eftersom grodan inte kan prata så ska ingen av oss prata. Tillbaka! Den är inte borta längre! God morgon, Ankan! God morgon, grodan! Min röst är tillbaka! Jag kan prata! Ja! Det var jättebra! Ja! Grodan fick tillbaka rösten, precis som haren hade lovat. Och han hade mycket att säga. Förstås, grodans gäng, och du är en av